Färjestads BK ledningen med 0-1. Målskytt nummer 19, Filip Malmberg. Assisterad av nummer 18, Gustav Johansson och 23, Arvid Malmberg.
Fortsätt med Färjan Fredrik Brynäs. Oh,
efter lag 50 reducerar Färjestad till 3-2. Målet nummer 20 Jonas Glatt associerad av nummer 17 Oskar Eriksson. Thank you.
Det är 9 och 21. Vi spelar Färjestad 4-3. Målskytt nummer 23, Arvid Malmsjöld. Thank you.
efter 14-14. Kvar till beredningen 5-3 målskytt nummer 14, Alex Mellin.